Hej och välkomna till Studiearkivet och Smålands konstarkivs samling. Mitt namn är Linda och jag arbetar som koordinator. Idag tänkte jag att vi skulle titta närmare på ett av verken i samlingen, nämligen av konstnären Erik Dietman. Erik Dietman föddes i Jönköping 1937. Och det här verket heter Den ryska kyssen och det gjorde Erik 1981. Han har använt sig av olja, kol och assemblageteknik. Och assemblageteknik kan enkelt förklaras som samlade föremål som man sätter samman på olika sätt. Och det här är en teknik som Erik använt sig mycket av genom sitt konstnärskap. I den här bilden så kan vi bland annat se en handske, vi kan se en bambupinne, säkerhetsnålar sammansatta i en lång tråd, glitter av olika slag och pärlor. Erik bygger ofta upp sina bilder av motsatser. Och vi kan se figuren till höger i verket har ett mjukt formspråk och figuren mitt emot har ett hårt formspråk. Tittar vi på deras frisyrer så ser vi även där en motsats. Vi ser det kantiga och vassa mot det mjuka och böljande. Från den ena figuren kan vi också se en katt träda fram som till synes aggressivt blänger ner mot den andra figuren. Och där kan vi se en fågel framträda. Även här en motsats. De här motsatserna i bilden bygger upp en spänning och dynamik. Och det här är ett sätt som Erik ofta byggde upp sina bilder med hjälp av. Vi har ett flertalet verk av Erik Dietman i samlingen. Är du nyfiken på dem så kan du besöka vår digitala samling på webben.